Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi, kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OK Q8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med leende. Jag hade ju ett lag med superhjältarna, då får man ju gå in lite för det. Så då bestämde vi karaktärer och så blev det så här. Är ni superhjältar eller? Ja, det är helt klart. Vi går in i rollen. Och du håller bara med? Ja, faktiskt. Vad tror du om loppet där ute då? Du är ju vit här och grejer, där kommer du inte vara efteråt. Det tror jag inte heller, nej. Det är nog svart och brunt sen. Och är det en som är i bara överkropp på hulkenfärger? Jag hoppas ju se ut på samma sätt efteråt. Det är ganska skitigt. Kommer ni hålla ihop där ute eller? Vi får försöka. Mm. Ja. Har ni något speciellt mål då eller? Ta sig runt. Ja, se superhjältiga ut. Och sen är ni superhjältar på stan ikväll? Såklart. Hur kommer det sig att ni åker till Karlstad? Är det bara för det här racet? Såklart det. Vi har ju inte det hemma så då får vi åka hit. Har du åkt sprungit någon förut eller? Ja, förra året var första gången. Hur var det på vägen runt då? Det är helt fantastiskt. Jag har nog aldrig skrattat så mycket som då på en mil. Det är jättekul är det. Ja, vad är det som gör att det är så roligt är att det händer så mycket, man blir blöt och... All gegga och... Nej, men alla är glada och det är... Ja. Geggan gör nog mycket. Vad säger du då? Ja, det var jätteroligt. Så det ska bli lika roligt i år faktiskt. Hur mycket har du tränat då? Du, jag har legat förkyld en vecka här nu så jag har inte tränat så himla mycket. Men det blir som det blir. Det är ju inte tiden som man springer mot, utan det är ju hela loppet. Men ibland är det bra att vila sig i form också. Ja, det är det verkligen. Ja. Vad kommer det att åka till Karlstad? Nej, det verkar vara ett roligt lopp, så prova på det då. Någon motivation att träna lite för. Okej, hur ofta tränar du? Nej, nu är det inte så ofta heller. Två gånger i veckan kanske. Bara lite röra sig. Och så går du hit. Du vet vad det handlar om ute i skogen ungefär? Ja, det vet jag. Och det är inga problem? Nej, det blir kul. Det är därför jag är här. Vasaloppsegrar, det är här på startlinjen i Karlstad. Ja, det blir väl skoj. Mm. Du vann 82 och gjorde du Vasaloppet. Det är ju motorn uppe i Mora här. Men du åker ner till Karlstad och ska testa av det här loppet. Ja, vi lägger ner och kollar av solen här. Och, så att det är fint. Nej, det här verkar kul. Det är en kul grej att göra. Brutal träning när du förstår när du var med i Vasaloppet och när du var skidåkare och alltihopa, men hur mycket tid lägger du på träning nu? Oj, det är inte mycket. Två dagar i veckan kanske. En timme drygt. Två, tre. Men det är för att må bra. Det är inte något tävlingsmässigt på något vis alltså. Du kommer ta det lugnt på vägen ut här? Ja, ska ta det lugnt och fint och se. Sen blir det väl, har man nummerlapp så springer man det man kan, men det går ju inte så fort numera. Tjurhuset här och ni är en av aktörerna. Jajamän, det stämmer. Tjurhuset firar 25 års jubileum i år. Kul att få vara med och jobba med arrangemanget. För mig känns det ju som att det har varit varmt ute och sådär. Det kanske inte är riktigt lika grisigt som det brukar. Vad jag förstått så har det ju inte varit lika blött längs banan. Jag förstår att det är det du menar. Men jag hörde banläggaren nu på morgon sa att det var faktiskt bättre än vad man trodde. Så försöker man väl med yttre medel se till då kanske att det blir lite blötare än vad naturen har sett till. Jag var inne och tittade på banan. Det går upp och ner långa sträckor. Har du varit och sprungit idag?
Nej, jag var ute och tittade på banan. Titta på banan. Jag har själv inte tagit del av bansträckningen eftersom den är hemlig, vad jag har förstått. I alla fall för vissa fram till start. Men tanken är ju att det ska vara utmanande och både terrängmässigt och de här hindren som man kan stöta på längs vägen då. Mitten av september här, men jag kan väl säga att det är lite en kick-off här för KMTI för en mycket innehållsrik höst ifrån er. Ja, på KMTI händer det mycket i höst. Vi kör igång i oktober, 15 oktober, med ett stort träningskonvent. En hel dag fylld med olika typer av gruppträning. Och det är stor del av Sverige-eliten som kommer och ska bjuda oss på rolig, utvecklande gruppträning. Allt ifrån Annika Sjö till José Nones och Monica Björn kommer att gästa oss. Det finns möjlighet här för hela Värmland om vi säger, och kanske utanför Värmland också. Det här är ett sätt att gå i bräschen för träning. Ja, att gå i bräschen för gruppträning skulle jag vilja säga. Det är ofta så att vi i Karlstad, vi får förflytta oss till Stockholm eller Göteborg, större städerna, för att få ta del av inspiration och god kvalitet på gruppträning. Så det här är en inbjudan, kan man säga, till alla som gillar träning i hela Värmland och alla som jobbar med gruppträning. Ta chansen att komma och titta vad... Få lite nya influenser och inspiration helt enkelt. Vad gör du? Du har ju varit med på gruppträning hur länge som helst. Hur inspirerar du dig själv? Ja, man inspirerar sig genom att träffa andra duktiga instruktörer tycker jag. Testa nya saker. Testa på andra grupptränare. Testa på kunder, medlemmar för att se om det går hem. Kan man träning så kan man också skapa ny utveckling genom träning. Men det gäller ju att våga testa nya saker. Sådana här KMT Education som du ligger bakom i mångt och mycket här då ska ni utbilda grupptränare. Ja, det är lite samma tanke där, att gruppträningsutbildningar, det är också någon annanstans oftast. Så vår filosofi här, det är ju jag och Magda Ljuberg som driver det här nu, att locka folk till att gå en helgkurs för att se om man har fallenhet och förstå vad som krävs för att leda en grupp. Så det är en helg där man får veta grunden för att bli en gruppträningsinstruktör. Men man blir inte fullfjädrad för en helg, men man kan få en känsla för om man tror att det är något som passar. Men klon, det är ju konventet där då man får träffa de här runt om i Sverige som har sina erfarenheter, och du kanske träffar sådana som är grupptränare från andra orter. Ja, precis. Man kan ju network också. Träffa trevliga träningsanläggningar med personal som man själv kan åka utbyte med och så. Så det kan ju faktiskt ge ganska många ringar på vattnet. Förväntar du att loppet här ute då? Har du någon vinnare kanske till och med? Nej, det kan inte jag uttala mig om jag känner till namnen så pass. Men det jag kan säga är att för fjärde året i rad så är det ju fullbokat. Så 3500 platser lite drygt har ju sålts till det här evenemanget. Så är det ju ganska klart att folk vill löpträna, man vill göra någonting tillsammans och kanske utsätta sig för lite skit. Och så kan man koppla av sen bara och känna att nu har jag gjort något bra. Ja, precis. Och vad vet jag, det kanske finns en plats över till dig idag. Den stöver. Tack Karin Brodin för inbjudan och tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Ja, Sofie Skog Tjurhus, du är med. Nej, jag är inte med och springer, men jag är funktionär. Och vad säger du om säsongen som har varit nu då? Vad har du för tankar? Ja, nu har jag väl börjat landa lite hit. Att det känns mer verkligt alltihopa. Och det känns ju helt fantastiskt det jag har lyckats gjort. Jag är väldigt stolt över det jag har gjort i sommar. Och det var också väldigt, väldigt roligt. Så det kan jag göra igen. Ja, det har gått som... Gått på den raka linjen hela vägen i princip här, och sen så får du ju till höjderna lite lagom när det är OS. Lite bra tajmat så. Ja, det var helt fantastiskt att formtoppen kom lagom till. Det var kval och final där, så det var bra tajmat utav oss. När du sitter i backspegeln här då, vad kommer du försöka förbättra inför nästa år? Är det något annat upplägg eller? Ja, vi ska faktiskt ändra lite grann ska vi göra. Jag behöver bli starkare och smidigare och bättre på koordination och få bättre kroppskontroll och sådär. Så vi ska ändra och lägga till lite mer andra typer av hopp, så gärna får tänka till lite på vad man gör så att det inte blir bara på rutin eller på vana, utan vi ska utmana mig lite. Det här är ju lite känsligt med höjdhoppare, en del skador, det tappar form, tappar tanken och allt. Ja, det är nog inget specifikt i höjdhopp, utan det är både mentalt och fysiskt, och sen så ska man hålla sig hel. Och förutom en liten incident i maj så har jag klarat mig från skador och dessutom hållit mig frisk hela sommaren. Jag kom i september när jag var klar i stall, vart jag förkyld och fick ligga hem. Så jag har klarat mig jättebra från både skador och sjukdom och så det känns bra. Och så avrundar du med finkamp. Jajamän. Det vill man alltid, det är härligt tävling. Det är gött avslut att göra det, för det är så himla stor svensk trupp och alltihopa och mycket kompisar. Och
det var riktigt roligt att få avslut med dem. Karlstad har haft stora affischnamn. Jag kommer ihåg för min ålder för Nylander, Skoglund. Och nu är det Sofie Skog istället som ska bära vidare där. Det lät väl bra. Jag ska göra så gott jag kan. Jag kommer att fortsätta och jag hoppas att jag kommer upp högre än vad jag har gjort hittills. Har du då mål i centimeter? Ja, inte riktigt. Jag försöker inte sätta gränser, men jag vill ju garantera att hoppa över 2 meter. Det är en sån drömgräns. Det vore stort. Det vore jättestort. Lycka till. Tack. Tom Pedersen, ditt 25 till Kyrhus. Ja, jag ska iväg snart nu så det ska bli roligt att springa igen. Då, så. Hur har det förändrats under de här 25 åren? Det var ungefär samma, då, men det har ju blivit mer folk. Och så då, från början var det inte så många på när jag var på Skutberg. Då, men det blir mer och mer för varje år nu. Då, så. Laddar du upp då? Jag visst sett för en sån här upp. Det är ingenting, det är inget speciellt. Då. Det är bara springet. Alltså. Det ska ju vara lite torrt ute i markerna nu för det har ju inte varit så mycket regn. Kan du dra det till minnes något riktigt grisigt lopp? Ja, det var ju på Skutberg, men jag vet inte, jag kommer inte ihåg vilket år det var, men det var ju väldigt blött då. Så jag gick ner till bröstet då, på en del ställen. Då, så. Vad fort springer du runt idag då? Ja, jag vet faktiskt inte, jag är dåligt tränad då, men jag ska ta mig runt i alla fall. Så. Det var meningen. Det blir flera 25 också. Förhoppningsvis. Här ute. Lerigt och jäkligt jobbigt. Jag sa ju att det skulle vara lite torrare, men det brukar vara, men det har inte varit. Ja, kanske något, men det har kompenserats med annat jobbiga, mjuka underlag. Och ett och hinder på slutet här som var väldigt besvärligt. Ja, det var väldigt jobbigt. Är du nöjd med insatsen? Ja, mycket nöjd, men trött. Johanna Kindlund, OK Tyr, orienterare, passar perfekt. Den här banan säger många. Ja, det gör det ju. Det kan ju nästan vara tyngre att springa orientering i skogen. Lite mer, ja. Nej, men det passar. Hur har loppet varit för dig då? Det var ju lite platt där i början. Då blev jag omsprungen av många. Och sen när man kommer in lite i skogen så springer man av många. Och sen så var jag jättetrött när vi var vid den här hinderbanan. Men sen gick det lite bättre igen. Så, ja. Totalt sett är du nöjd? Ja, men det är jag. Jobbigt. Väldigt jobbigt, men det var kul. Blötare eller torrare, eller hur var det där ute, tycker du? Jag har ingen aning faktiskt. Jag sprang för 4 år sedan en gång, så jag kommer inte ihåg så mycket. Men det som var, hindren var tuffa, men emellan var det helt okej att springa. Liksom. Sjätte plats, är du nöjd med det? Nej, egentligen inte. Det är jag inte. Du kommer igen nästa år? Det är klart. Det var en lerpöl där ute som jag fick kämpa sig igenom. Och hur var den här milen för dig? Den var längre än en mil, kan vi säga. Men det känns bra. Det är bara det att kompisen han före, det är väl det värsta.
Annars är du nöjd? Annars är jag nöjd då. Härligt väder då. Får vi kämpa på till nästa år. Har du varit med många gånger förut? Ja, var det fjärde eller tredje gången tror jag. Så väldigt roligt lopp är det. Mm. Något som du inte vill missa? Nej, det är det inte. Fint arrangemang är det. Mm. Hur har du förberett dig då? Ja, jag har väl försökt att träna som vanligt. Sprungit lite och ganska mycket i skogen och sådär. Så att, Du har några gånger att jämföra med. Hur var banan idag? Hur grisigt var det? Jag tyckte det var mer terränglöpning i år. Det var ju det här riktigt hålet där ute halvvägs in i banan. Så där låg jag när jag kom upp, för det var jättesvårt att ta sig upp. Men annars var det ganska trevligt lopp. Ungefär som det brukar vara, skulle jag säga. Det stod på ryggen på dig att du vann 98. Ja, det var några år sedan. Det var tider där. Men det är kul att vara med. Det är himla roligt lopp det här. Så jag fick en inbjudan för en månad sedan. De ville att vi skulle komma. De skickade ut t-shirt och det var inte svårt att säga ja då. Hur många har du gånger lopp med? Ja, mellan 10 och 15 kanske. Men 98 vann jag då. Sen har jag varit topp 10 kanske 10 gånger. Och så nu sista åren då har jag varit 20 till 35 någonstans. Och hur var det där ute för dig? Ja, det var tufft. Det var två riktiga lerhål som sänkte rejält då, och svårt att ta sig upp. Sen var det ju mycket stig och mosse och sånt där då. Mycket krypa under hinder och sånt där som de hade fixat till. Så de har gjort ett jättebra jobb. Stefan Olsson, generalsekreterare i friidrottsförbundet. Ja. Känner jag ända när du kom ner i kärret där. Det kommer helt trum, sa han. Ja, det är min gamla tränare från 80-talet. Så det... Tror du han var nöjd? Han var nog nöjd, tror jag. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Konsum Värmland, stöder värmländsk idrott. Erkomi Kontorsmöbelhuset, inreder ditt kontor. Autoexperten, för dig som hellre är på vägen än i verkstaden. Ramirent, från skruvdragare till liftar. OK Q8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med ett leende.